Om det är någonting jag alltid brukar säga så är det att nyckeln till en god relation, det är kommunikation. Och då pratar jag förstås om relationen mellan patient, läkare och tolk. Och nu ser den relationen ut att bli lite dyrare. Ja, under onsdagens regionfullmäktige så skulle det beslutas om tolkavgifterna. Och efter en lång och hektisk debatt om ämnet så stod det till slut klart att det kommer att införas tolkavgifter. Och det är regionen först ut i Sverige med att göra. Det är alltså region Blekinge som är pionjär i den här frågan. Och Blekinge har ju blivit lite, ska man säga, tidigängets showroom. Alltså, om någon någonstans får en idé om hur man kan göra livet lite surare för en brunare, då testkörs det några veckor senare i Blekinge. Vad är då en tolkavgift? Alltså, tolk brukar ju vara gratis i Sverige när man har kontakt med vården. Men i Blekinge kommer det då strax kosta 300 kronor. Och det här kommer såklart göra det svårare för vissa. När vi går till sjukhuset. Ibland finns, jag kan svenska men inte så mycket. Ibland finns några mängder. Det är jättesvårt. Kvinnan här, Arjan Skritschi, hon är en kvinna som oroas för vad som händer om hon och läkaren inte skulle förstå varandra. Fast å andra sidan finns det ju redan vårdgivare i Sverige som klarar att sätta en diagnos utan att fatta ett enda ord av vad patienten säger. De kallas veterinärer, eller hur? Den enda meningen de behöver kunna, det är nog bäst om Skritschi får somna in. inte hon, utan min lilla dvärghamster. Ja, det där är ju bara en jävla kanin, jag sa dvärghamster. Ja, strunt samma. De lyssnar bra till konsonanter, märker jag. Den här nya tolkavgiften kommer gälla patienter som har haft uppehållstillstånd i minst 2 år. Varför ska de då inte längre få en gratis tolk? Vi anser att under de här 2 åren ska vara tillräckligt för att kunna lära sig så pass mycket svenska att man på ett säkert sätt ska kunna kommunicera med myndigheter. Det Jimmy Åkessons tvilling här säger det är att man ska lära sig svenska på 2 år. Och har man bott i Sverige länge och inte lärt sig språket så kanske man ska ta ett varv till i Duolingo-appen. Men den här idén då, om tolkavgifter, den ska inte Blekinge ha cred för. Den finns faktiskt omskriven redan i det heliga tidavtalet. Och jag vill nu läsa högt från sidan 47, vers 1. Och där står det att rätten till offentligt finansierad tolk ska begränsas. Så på nationell nivå är redan diskussionen om tolkavgifter i full gång. Och är det inte rimligt, fru talman, att en person som har vistats ett antal år i Sverige får bära en del av kostnaden själv i det fall man är i behov av tolk? Eller är det rimligt, fru talman, att tolkkostnader ska bekostas livet ut av svenska skattemedel? Det låter ju kanske rimligt. Alltså man kan ju lära sig ett språk på 2 år. Själv har jag läst 2 år italienska och jag kan beställa glass. Ciao, tre gusti, una coppa con fragola e limone stracciatella, grazie. Det är det jag kan, men jag hade kanske fått problem då om jag skulle tolka en diagnos om jag hamnade på ett italienskt sjukhus. Om jag inte då kom in med sån blixande huvudvärk och glass runt hela munnen, då kanske... Åh, oh, signora Hallberg, brain freeze, oh, capisce, grazie. Ja, oh, brain freeze. Men det är ju ekonomisk kris ute i regionerna och då är det kanske nödvändigt att patienterna får vara med och betala åtminstone en liten del av tolkkostnaden. Och 300 spänn för en tolk, det kan man väl boosta upp. Till exempel, jag har nästa vecka 3 dagar till min doktor, det är en läkare. Och 3 dagar, den kommer till 900. Det är lite svårt. Ja, såklart. Det läggs 900 spänn på en vecka. Det är ju lite mer. Det är kanske svårare att hosta upp. Då kanske man hellre sitter hemma och hostar upp blod, vad vet jag. Det här har då fått läkarkåren i Sverige att protestera att patienterna kan komma att bli lidande. Det kan alltså leda till onödiga undersökningar, onödiga inläggningar. Det kan göra att vi åker utsätta folk på grund av missförstånd för undersökningar och behandlingar som inte är bra. Faktum är att många läkare menar att det här införandet av tolkavgifter kommer innebära i slutändan ökade kostnader för skattebetalarna. Alltså när patienter får fel vård och sen kommer tillbaka med förvärrade symptom. Och då kan man ju undra om det kostar Sverige mer pengar i slutändan, då låter det här rätt dumt. Och då kan man tänka, vad är ens poängen med tolkbeslutet? Och som tur är så är jag då förutom italienare halvt, så är jag också legitimerad tidutolk. Och det man försöker säga här, det är att de har blivit väldigt många nu och här i Sverige snackar vi svenska. Och gör du inte det, då får du fan gå till veterinär. Nu